Feral Blood Decay, alltså. Vad ska de här jönsarna inte göra? Jag har inte ens sett av DK i PvP. Nej. Jag ska fan inte säga. Vissa pall eller tanks är fan läskiga, alltså. Ja, protpallas kan vara lite ripping. Ja, de kan fan göra ont, alltså. By the great Loa. Jag har fan nästan 500 KHP också. Ja. Det gör ju rätt mycket med gear, va? Och det sa ju Lisa att ni inte skulle göra. Ja. Jag vill dig gå Feral när han kommer fram, va? Ja. Ja, min judgment drar ju procentuellt, så det kan vara rätt bra mot honom. Ja. Jag har också en procentuell grej här. Nice. Vad gör du ens? Försöker du vänta ut? Ja, vi kan väl vara lite så här att vi healar och håller på tills struden kommer fram. Va? Vad händer? Vad var det där?